Hallå där gött folk, mitt namn är Kvicken och välkomna tillbaka till Kirby's Dream Course, del 2. Så idag så tar vi och tacklar den andra banan och nu ska vi se vad den handlar om. Verkar som det kommer att vara mycket hopp denna gång. Ja just det, man blir immun om man är elektrisk. Ska vi se, och ni flyter upp, ja. Ja då är det studsa. Är det något mer efter? Nej. Då ska vi se, jag ska ha lite under maxkraft så borde det gå. Hole in one på första gången direkt. Åh, det är så jävla gött alltså. Bara lek med tanken nu. Tänk om jag får en hel jävla perfekt bana bara. Oh, det hade varit gött. Och jag kommer inte få det. Trä. Hur ska man kunna träffa dem i luften? Ja. Jag ser, hur fasen ska det gå till? Det är meningen att man ska stanna där uppe egentligen då. Okej, nu ska vi se. Och du är direkt i maxkraften. Ja, vi kör. Kom igen, studsa bakåt. Kom igen, börja rulla. Attas! Ja, så mycket för perfekt runda. Det tog inte lång tid. Jag suger på att träffa hålet på rullande bollar. Mycket bättre när det är skott uppåt. Om jag får chansen så ska jag visa det senare. Okej, den här var ju relativt simpel. Så borde det bli. Jag ändrade lite eftersom att de där... ja. De här rutorna, de får ju Kirby att snurra runt lite. Det är för lite kraft. Eller så var det helt perfekt! Ja, jag klagar inte. Fan vad gött. Kirby, vår underbara lilla geléboll, du är ju bara för bra alltså. Wow, det var länge sedan jag var så här positiv. Hjulet nu alltså, okej. Fan vad du sakta in då. Okej, hur ska man kunna komma dit då? Nej, ja. Ja, jag har fortfarande fullt liv, fullt med mat och går in i andra rundan med 3 extra liv, så jag är rätt nöjd. Ju mer extra liv jag får innan alltid, så desto bättre. Vänta, sparas extra liv? Nej, jag tror inte de gör det. Jag tror det är extra liv per bana bara. Fan, där försvann min plan. Okej, okay. Då ska vi se här. Den är där. Får se. Vi talar och kör över vattnet då. Jag tror det är så här det menar jag att det ska gå till. Eller inte. Hoppet är nog bäst. Halvvägs.
är jag. Nu ska vi bara ta oss hela vägen dit bort. Och det är helt perfekt. Swishat som Kobe alltså bara. Jag tror det är Kobe. Jag vet inte varför, alla amerikanerna pratar ju om Kobe hela tiden. Jag vet inte ens vad fan det är. Jag tror det är en basketspelare eller någonting. Men jag har inte den blekaste aning. Men det lär ju vara någon basketspelare. Okej, okay, så glida så och så och så. Mm. Fattat. Ja, körla bara. Fan. Det gick mindre bra än vad jag trodde. Där åker jag på. Och så kör vi backspin. Yay, visa paraplyt. Oj, ja det var ju perfekt. Fan. Som sagt var, jag suger på det där. Jag kan sätta perfekt när det gäller skott uppåt och allting sånt. Men så fort det gäller att jag ska, ja, rulla in i hålet. Nej, det går fan inte alltså. Det är helt jävla obilligt. Ta inte det där ur meningens sammanhang nu. Okej. Okay. Aha, okej, okay, det är bara en. Då borde jag hamna. Då hamnar jag mer däråt. Så jag ska ju mer hitåt då. Det borde bli bra. Kom igen. Så nära! Goddammit! Är det halvvägs eller? Ja, ungefär. Okej, okay, det är ett dåligt exempel på att jag var bättre på det där. Men för, ärligt talat, hur fan ska man kunna se det liksom? De korsar ju bara varandra, det är inte meningen att man ska kunna se det ens. Mm. För mycket. Som sagt var, jag suger på det där. Och nu har jag bara en tomat kvar också, har jag för mig. Japp. Den här skulle vara som är jobbigare. Ja, fast det var ju hål. Åh, shit, det var hål 7. Fan. Åh, det är den här också. Nu ska vi se. Okej. Vi må pröva. Okej, okay, bra än så länge. Rulla tillbaks nu. Så, och så träffar vi fläkten. Duger för mig. Lite, ja, typ en kvart borde räcka. Yes, gött. Andra banan klar där. Undrar vart jag hamnar på placeringen nu. Jag kommer ju inte hamna bra i alla fall, det vet jag. Nej, jag kommer verkligen inte hamna bra med det där. Nej, jag törskar. 19! Nej, jag fick en medalj. Det är jag rätt stolt över ändå. Du.
Jag älskar den jävla melodin alltså. Nej, fick jag samma som bombsnubben den här gången. Jävla skit. Okej. Okay. Då lämnar vi dagens avsnitt utav Kirby's Dream Course där. Och så syns vi nästa gång. Glöm inte att mitt namn är Kvicken. Vi syns då. Ha det jättestäskigt folk. Hej med sig.